Då har jag primat min hy. Vad jag menar med primer att jag inte använder det varenda gång. Och nej, det gör jag inte. Ibland så glömmer jag bort det för att typ jag är stressad. Och jag måste ändå säga att jag tycker att det blir lite skillnad på hållbarheten på själva basmakeupen. Och nej, men jag tycker nog primer är bra. Speciellt de som är lite blurrande och återfuktande passar ju min hy så bra. Faktiskt. Och nu har jag fått en finne här. Och jag är 49 år, så någonstans inne i min kropp är jag fortfarande ung. Är vi glada för det? Ja, det är vi. Är finna kul? Nej, men de är där. Och den får vara där. Det är helt okej. Ingen människa är perfekt. Glöm inte det.